Är ett nytt avsnitt av Vänner och fiender. Vänner och fiender presenteras av Gillette. Nej, men vi är inte ovänner. Vi passar inte att jobba ihop. Så enkelt är det. Vi har kommit överens om att det är nog bäst att vi går skilda vägar från och med nu. Va? Hur kunde du övertala mig att göra en utställning här på gymmet? En dag kommer du tacka mig. Jävla diva. Gå och spill kaffe någonstans. Du är nolla, Krillevar. En riktig liten nolla. Kommer aldrig bli något. Jag ser mig runt omkring, men jag saknar ingenting. Bara vi är vänner. Vi behöver inget mer. Känn den värme som du ger. Bara vi är vänner. Genom alla mörka stunder. Det är alltså sant. Dina källor då? Tror du att jag ska kunna få telefonnumren? Tack. Det är precis sånt här vi ska ta upp i EP. Första numret kommer ut nästa vecka. Du ska få ett ex. Okej? Okay? Vi hörs. Hej. Gunnar? Mm. Du, vad bra att du kom. Jag har precis läst din trädgårdsartikel här. Den är jättebra. Jag har bara gjort några nödvändiga kortningar. Och där. Jag kommer på en idé. Jag tror att vi ska göra en serie av det här. En trädgårdsspalt. Måste läsarna köpa nästa nummer också. Gunnar, jag tror jag hittat ett riktigt skop. Mm-hmm. Jag har fått höra att en patient på långvården har lämnats i duschen och dränkt i Sofiero. Och överläkaren har försökt att mörklägga hela historien. Inte ens som anhöriga vet sanningen. Och vem har berättat det? En säker källa. Det är en sjuksköterska som jag jobbar med tidigare. Och hon vill att vi går till botten med det här nu. Och jag har fått en lista på folk som vet mer. Mm. Vad säger du? Hur ska jag gå vidare? Glöm det. Vad menar du? Precis så jag sa. Glöm det. Men är du inte klok? Fattar du inte att det här är en nyhet? Det är en första sida. Ja, men det här är ju en lokaltidning. Vi är ingen debattplats, kan inte. Gå vidare på det där problemet med mögel på daghemmet Mässlingen. Och sen kan du skriva om protesterna på nya motorvägen. Det är en nyhet som folk vill läsa. Så där då. Nu är det bara att sätta igång och träna. Tack! Hur känns det? Ja, jag vet inte. Det är ingen som är intresserad. Miro, dina bilder är otroligt starka, så du måste ge folk lite tid för att upptäcka dem. Vad är det som fick dig åka ner dit igen? Ja, det är svårt att förklara. Allt gick åt helvete här och det tog slut med Bella och sådär. Mm. Har du familj kvar där nu? Ja, vår pappa bor kvar där. Mm. Hur länge var du där? Några månader var det. Men det gick inte att stanna där alltså. Ja, jag trodde att jag skulle känna mig hemma där, men det gick inte. Det värsta är att jag trodde att jag skulle känna mig hemma här också. Men det gör jag inte heller. Varför kom du tillbaka? Vad tror du? Alla de som klagar att det är så dåligt i Sverige borde åka ner till Jugoslavien ett tag. Ja, det är väl här jag ska vara. Jag saknar ju pappa också. Ja, men han får komma hit och hälsa på. Nej, men han har inga pengar. Nej, men du och Dragan får bjuda hit honom. Jag har inga pengar heller. Och med Dragan vill inte jag prata med. Varför det? Nej, men jag önskar bara att jag kunde fixa något själv åt pappa. Jaha.
i och för sig. Mm. Ja, jag undrar om Bella kommer. Ja, det gör hon säkert. Ska vi se. Nej, men du ta inte bilen där. Jag håller på att putsa den för fullt. Okej, förlåt. Jo, men här är... Du, jag saknade dig igår. Du, jag är ledsen, jag har inte tid just nu. Vad är det? Nej, jag har inte tid just nu. Har det hänt något? Nej, men det är ingenting. Bosse... Är du arg på mig för någonting? Mm? Vi kan väl prata med varandra om det nu? Eller? Har jag fel? Bosse, varför säger du ingenting till mig? Därför att det finns ingenting att säga. Ja, det finns inget mer att säga mellan oss då, menar du? Nej, men Kiki, allvarligt talat. Jag har varken tid eller lust att snacka och prata nu. Men jag kom bara hit för att jag ville prata lite med dig. Jo, men jag har massa annat att tänka på. Jag har inte lust att prata nu. Okej? Okay? Kan vi ta en annan gång? Och så gäller det här oss. Va? Jag fattar inte er tjejer. Ni ska inte blåsa upp den där liten skitbagatell. Jag har stor affär av allting. Och vadå? Av ingenting. Jag säger att jag har ingen lust att prata nu. Jag står och jobbar och massa annat att tänka på. Okej. Okay. Jag kanske inte behöver komma hit mer överhuvudtaget. Nej, det kanske du inte behöver göra. Vad är det, Bosse? Va? Jag känner inte igen dig. Va? Nej, men sluta och tjata så förbannat och lämna mig i fred. Hej, Gunnar Liljekrans här. EP. Ja, Erikshamnsposten. Ja, vi har ju träffats förut. Jo, det har kommit till min kännedom här att en... patient på ert sjukhus har blivit kvarglömd i duschen och dött. Ja, och som ansvarskännande journalist så är jag ju tvungen att kolla upp alla fakta. Men det är klart, du kan ju alltid dementera. Mm. Om vi säger så här, att du har allt att vinna på att berätta för mig. För att vi kan aldrig vara säkra på att de här uppgifterna inte hamnar på någon mindre nogräknad journalists bord. Just det, precis. Kvällspressen till exempel, ja. Mm. Bra. Kan jag skicka över en fotograf till dig som tar några bra bilder? Vi skulle vilja ha några sorgsna ansiktsuttryck på dig och sådär. Ja. Självklart så får du läsa artikeln innan den går i tryck. Visst. Bra. Hej då. Din dumma fan. Nej, det är ingenting. Nej. Det är smukt ut om du inte har hänt. Nej, jag kan bara inte prata om det just nu. Jag kommer börja gråta igen då. Okej. Gud, vad varmt det är. Stannar ni en stund, eller? Nej, jag är perfekt i gymmet. Miro har en fotoutställning där. Han har plåttat krigsbilden när man är i Kroatien. Det är ruggigt bra. Ska ni inte följa med? Jag har inte tid. Det här stället tar koll på mig. Men man ska inte klaga. Det flyter på bra. Somliga tur. Va? Somliga tur. Du tror väl inte att de är tur att göra att jag förvandlat Madeleine till ett framgångsrikt företag? Du har ju haft lite hjälp också, eller hur? Ja, det beror på hur man ser det. Jag undrar hur många tjejer det är i min egen ålder som skulle kunna klara av och föra igenom ett sånt här projekt. Det är nog inte så många, nej. Men det är klart, folk fattar ju inte hur mycket jobb och planering det ligger bakom.
Nej, men det roliga är att Madeleine har blivit ett begrepp. Det är ett koncept. Men det kan vända igen. Mm? Jag har hört att det är rätt mycket folk som började gå ner på hamnkrogen. Ja, just. Fast jag har aldrig varit rädd för lite konkurrens å andra sidan. Madeleine, det är alltså etablerat nu. Sen tänk på att spela här, då har telefonen när de ringer i ett. Jag så svarar telefonen hela dagarna här. Ja, som sagt. Ja. Man önskar att dygnet hade 36 timmar istället för 24. Ja, men det är ju ett sånt där problem som alla framgångsrika företagsledare har. Vad heter? Nej, men det är först nu som jag har insett att Madeleine är så stort som det är. Jag visste ju att jag hade någonting bra på gång, men att det skulle bli så stort så snabbt, det hade jag ingen aning om. Du kanske borde anställa lite mer folk. Va? Ja, det är helt rätt. Det är precis vad jag expanderar. Det är helt rätt tankegång. Och jag tänker kolla, Madeleine, jag tror kan fungera även utanför Ericsson. Mm. Franchising, det är helt rätt just nu. McDelis, menar du? Va? Om vi talar 900, vad säger du? Är det okej? Ja, det är det väl. Du är inte glad? Jo. Det är bara att jag... Skit i henne! Fattar hon inte bättre så ringa ha? Ja, men du hajar inte, okej? Okay? Jag hajar mycket bättre än du tror, men om du inte vill så är det bara spotta ner och gå vidare. Det är inte så enkelt. Nej, det vet jag. Men du kan inte sitta här och deppa ihop och läsa skittidningar. Så är det 900. Ja. Vilken då? Den med kyrkan. Ja, fan. Ta det. Du, förresten så kommer hon nu. Finns det något som rengör bättre än tvättpulver så att du slipper fläckborttagare? Ja, flytande Ariel med nya Rollerball. Först pressar den in Ariel i fläckarna, sen läggs resten i maskinen så att plaggen blir rena på djupet. Flytande Ariel med Rollerball. Ska det vara riktigt rent ska det vara Ariel. Det unika med Nokia 3110 är NaviKey. En knapp för alla funktioner. Telefonen som går rakt på sak. Nokia. Connecting people. Colgate Sensation Deep Clean frigör syrebubblor. Den revolutionerande formulan hjälper till att ta bort bakteriebeläggningar som är dåliga djupt mellan tänderna och längs tandköttet. Inget känns som nya Colgate Sensation Deep Clean. Tidigare blev min hud ofta torr och irriterad när jag duschade. Huden har ett naturligt pH-värde på 5,5. Många tvålar har ett högre pH-värde som kan göra huden torr och irriterad. Natusan PO 5,5 Shower Gel 2-in-1 har däremot samma pH-värde som huden. Den bevarar hudens naturliga fuktbalans och tillför dessutom extra fukt. Natusan PO 5,5, det rätta namnet för sund hud. Vad är det där? It's the Incredible Flower Man! Skicka blommor över hela Sverige för 65 kronor. En tjänst från Interflora. Arise! Beautiful sun. Våra bästa dagar startar med solsken. Varje gyllene flinga i Kellogg's Cornflakes får mogna under solen i 140 dagar. Fylld med energi från kolhydrater, B-vitaminer och järn. Fyll din dag med solsken. Starta dagen med Kellogg's Cornflakes. Kellogg's gör mer av din frukost. Vad du än behöver kan du lita på Visa, det mest använda kortet i världen. Visa.
gör livet enklare. Första gången jag märkte det var hemma hos min syster Karin. Plötsligt nös jag. Den här gången klarar inte bindarna av att hålla tätt. Som tur var kunde Karin hjälpa mig med ett speciellt skydd, Attens. Först märker man knappt någon skillnad mot vanliga bindor. Men bara Attens har drägplåtskärna mot inkontinens. Det suger snabbare upp mera vätska, håller den kvar och ger en behaglig torrhet. Jag som är Attens känner mig verkligen säker och trygg. Liten som en binda men torr som Attens. Ring 020 96 1000 för gratisprover. I Lotta ikväll. Man måste bara se dem, de är så bra. Det är som den moderna tidens sagor som berör oss på djupet. Färdigtuggat bjäfs. Min figur trivs jag väldigt bra med. Jag skulle gärna hem och kakla lite hos familjen Bovallius eller något sånt där. Något avsnitt. Var bor du i det? Vilket håll är det? Det ena sidan, den andra sidan. När jag var med i varuhuset för 10 år sedan, då blev jag utskälld. Då blev du utskälld? På stan, ja. Lotta, ikväll klockan 10, här i Kanal 5. I OP7 på måndag. Grattis, gubben. Du har glömt din sons födelsedag. Den här lever går inte att rädda. Det är transplantation som gäller. Är det inte bättre att jag åker? Jag är faktiskt lite mer här för. Nej! Vi har en tvåbarnsmor inne på operation som är döende. Uno är hennes sista hopp. Men då dör han ju. OP7, måndag klockan 9, här i Kanal 5. Nej, men Bosse, det var inte igår det. Tjena. Hur är det? Det är bra, men hur är det med dig? Va? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Vadå, behöver du låna pengar eller något sånt? Nej. Jag tänkte fråga dig en grej. Ja? Om du träffar en tjej som var mycket yngre än vad du var. Mm. Alltså jag menar väldigt mycket yngre. Vad skulle du göra då? Har du träffat någon? Jag hoppas att det här stänger av sig mellan. Ja, självklart. Mm. Ja. Det är lite känsligt om det kommer ut då. Ja, men vem är det då? Kiki. Kiki? Hur länge har ni träffats då? Ja, det är inte så länge. Jaha, och vad säger hon? Ja, det är det. Men hon har så bråttom och så inga problem. Och du? Ja, det... Jag vet inte. Fan, att allt ska vara så komplicerat. Men alltså, Kiki, det är en schysst tjej. Ja, hon är det. Jag vill inte göra henne illa på något sätt. Va? Jag tycker verkligen mycket om henne. Du undrar vad Marianne skulle säga om hon fick reda på det, va? Och Madde. Och Bella. Ja, men herregud. Tänk dig själv, det är Kiki vi snackar om. Ja, men ni är också båda vuxna, så då kan ni göra precis vad ni vill. Jag är 20 år äldre. Ja. 20 år äldre? Ja. Ja, men herregud, det är inte så kul att gå in på stan och vi kallar gubbsjuk. Ja, alltså, bryr dig inte om det, herregud. De snackar så mycket skit här i alla fall. Och snart kommer de ha något annat att skvallra om. Mm. Ja. Livet skulle vara enklare att leva om alla resonerar som du en sak kan klara. Glöm inte risgrynen. Nej. Nej, men du glömde förra gången. Det var därför jag sa. Tjena. Hej. Hej. Ja, Pernilla sa att du hade så mycket att göra att du inte skulle hinna komma till utställningen. Ja, nej, det stämmer. Ja, stressigt med saltströna sen. Tjena. Hej. Hej. Vad fan har du klippt där? Ja. Vad fint. Hej. Pernilla, det är klart att du ska gå till utställningen. Ska ni gå och titta på Miri semesterbilder eller? Nej, vi har inte tid med det. Jag har ingen lust heller faktiskt. Jag tycker det är deprimerande med krigsbilder. Ja, men det är inte därför vi ska gå, utan det är för Miris skull. Och du kan låta bli att gå, det förstår jag inte. Ja, vi kommer sen då. Nej, nu. Jag menar, Tony håller ställningen, eller hur? Ha? Va? Ja, absolut. Det är lugnt, jag kan göra det. Hur farligt kan det vara? Nej, men jag vill faktiskt inte. Kom nu. Du, då lägger jag in ett virusskyddsprogram också. Okej. Jag fattar ingenting.
Nej, när du stod på tennisbanan och tränade servar så hånglade jag med såna här grejer, vet du. Ja, så att utan tvekan på fel bransch alltså. Kanske det. Du, hur är Jörgen att jobba med? Bra. Jag får ta honom på rätt sätt på det. Jag själv blir inte riktigt klok på honom. Ja, vad fan, vi har ju varit polare i 100 år alltså. Men då så vet jag inte om jag vill ha honom som kompanjon. Han är okej. Jag tycker han har förändrats. Det har inte du och jag då, menar du? Ja, jag har väl det. Men du är lik, eller vad? Var det den komplimang, eller ska du ha spö? Nej, grabbar. Får ni komma och provkasta? Vi har ju inga pilar. Det här är känslan. Ja. Oh, du, spel då? Ska jag lägga in ett spel? Dom är rätt bra om man bara vill rensa huvudet och sen... Streetfighter. Jag tänkte jobba med datorn, inte spela. Ja, men det säger man alltid. Jag lägger in lite spel. Och jag går och köper pilar och du fixar bärs. Vilket team vi kommer att bli, grabbar. Jag vill köpa alla bilarna från Adeli, det kan jag säga. Jaha, vad ska du falla pengarna då? Jag har inte deklarerat, hoppas jag. Jag är jätteglad att komma hit. Varför har inte jag fått se den här för? Jag trodde inte att någon skulle vara intresserad. Det är ju... Du, för det är att du ser. Nej, det kommer alla möjliga hit idag. Jag är inte glad. Jo, verkligen. När kan jag få bilderna? Ja, så fort utställningen är över. Nej, den där gubben går inte. Vad tycker du? Ja, men jag gillar inte krigsbilder. Ja. Vad är du här? Är du arg på mig eller? Ja, jag är ledsen och jag är besviken och ja, jag är arg. Jo, jag förstår om du inte vill träffa mig. Jag kan gå om du vill. Ja, vad vill du egentligen, Bosse? Jag ber om ursäkt. Jag menar inte det jag sa. Nej. Jag vill inte såra dig. Jag menar... Men du sårade mig. Jo, jag vet att jag gjorde det, men det... Det handlar inte om dig. Ja, det är säkert. Jag har varit i gängen här ett tag och sen så råkade du komma iväg. Och... Mm. Jag lovar att det ska hända igen. Men det, om jag kryper naken då, med en soppåse på huvudet mellan Eriksham och Ystad och... Okej, jag förlåter dig på ett villkor. Att du kryper naken baklänges med en soppåse på huvudet medan Eriksham och Ystad. Då ska jag tänka på så. Det är en väldigt trevlig fördel med att bråka. Jaha, vad är det då? Det är så väldigt skönt att bli sams igen. Du, lova att du pratar med mig nästa gång. Mm. Jag lovar. Jag vill inte förlora dig, du vet. Okay. Du glömmer det här. Du? Vad säger du om att... Om att hänga med hem en stund? Ja, tänk att jag trodde inte att du skulle fråga. Va? Jag kan väl gå före lite grann så kommer du efter. Jag menar om det skulle komma någon. Okej. Okay. Nej, men jag går före. Okej. Jag ska hänga bilden i baren. Eller i trappan, vad tycker du? I baren. Jag tycker att Myra var så duktig. Det hade jag aldrig kunnat tro faktiskt. Hon var så bra igen faktiskt inte. Jo, jag tycker att han var duktig. Nej, vem som helst ska ju ta bra bilder på David Tinton. Mm. Hur många krögare känner du som kan lura till sig honom? Ingen. Hon ringer till och med hit till mig och ber om att få komma. Ja, men Madde, om du tror att det var så det gick till, då är det alltså verkligen korkat. Ja, Bella.
Jag pratar ju med hans manager. Ja, men han ringde bara för att Niklas bad honom ringa. Va? Alltså, de är ju kompisar. Det var en gentjänst, förstår du? Vad säger du för något? Men misstänkte aldrig du att det kunde vara så. Madde! Men Madde, stanna då! Nej, så att de sparkade mig då. Förstår du? Fast jag är faktiskt lika glad att de gjorde det. Jag vet inte vad de går miste om. Eller hur? Så tänker jag också faktiskt. Mm. Marianne är glad nu naturligtvis då när jag kan vara helt i på hotellet. Du kan inte slösa bort det på hotellet eller? Ja, men vad ska jag göra då? Det är ingen val, du måste ju leva också. Du kan inte sjunga på heltid då? Mm. Men då måste jag ha en rik älskare, vet du. Har du inte det då? Jag tror inte jag kan ta hand om det. Mm. Hur ska det gå till? Du kan ju inte ens bli sedd tillsammans med dig. Du måste förstå mig också, det är inte så lätt. Alltså. Vadå? Du är rädd för vad Marianne ska säga om. Är det det? Nej, Marianne, hon har väl följt upp med sitt eget kärleksliv. Ja, det är sunt. Men, alltså, vi är ju två vuxna människor, Bosse. Vi är fullt kapabla att ta ansvar för oss själva. Dessutom är inte jag minderårig på något sätt. Eller hur? Mm. Madde och Bella då? Jag tror att hon reagerar när hon får veta vi tillsammans. Förr eller senare så kommer de på oss ändå. Eller någon annan. Förstår du? Jo, jag vet. Ja, och vad gör vi då? Vad gör du då? Du. Mm? Jag tycker vi slutar snacka om det. Jag har ett... väldigt mycket mer... spännande förslag. Mm. Jag ser mig runt omkring, men jag saknar ingenting. Ett nytt avsnitt av Vänner och fiender kommer imorgon torsdag, samma tid klockan 7 alltså. Men nu närmast denna onsdagskväll är det dags för Fresh Prince i Bel Air. Som jag har. Det faller ett regn. Vänner och fiender presenterades av Gillette.